Så ja. Nu ser det riktigt bra ut. Är det? Ja, kepsen. Den är ju så jag har den på mig under hjälmen så kanske funkar. Ja, visst. Det inte törs. Nej. It's the summer nights next that fire glare. Got your two best friends in them blue lounge chairs. It's the lakeside laugh and that drinking too heavy. It's the midnight cruise in that beat up old Chevy. We chase that sun, small town and lost, all for one for all. We smoke and fight, we laugh, we cry. They're my ride or dies, yeah. These are my boys for life. Boys for life. One day we'll all grow up, go after them dollars. We'll drink coffee black in our white and blue collars. That's years away, somewhere else. Tonight us boys are raising hell. We chase that sun, small town and lost, all for one for all. We smoke and fight, we laugh, we cry. They're my ride or dies, yeah. These are my boys for life. Boys for life. We chase that sun, small town and all for one for all. We smoke and fight, we laugh, we cry. They're my ride or dies, yeah. These are my boys for life. Länge man inte berättar för någon annan så har det inte hänt. Har inga proppar i. Feel like I'm destined. I don't need no Smith & Wesson now. Girl, who you testing? Fuck your schedule, here's your lesson now. Life in the testing. Taking shots with all your breath Det är fritt. Johannes. Här, jag ger mig fan på att jag har varit här. Nej, det är Bolzano. Ser nog fan likadant ut. Vänster i de där.
hade varit så jävla roligt om du precis hade fått en koppling här. Det var lite mycket för kul. Vadå? Aj, aj, aj! Bilen tog ut kurvan. Ett jävla hopp här borta! Baksidan är lite roligare faktiskt. För på högvärmaren. Ah, fy fan. Den är nog inte så varm. Brunos hotdogs, men höger om det att välja på. Kan man göra? Nej, det behöver. Ja. Så silent race, take one. Ja. Ja, lätt. Nej gubbe lilla. Nej, mina går 3000 mil. Oh, det här. Jaha, då tog jag ska blocka ut dig. Ja. Jag hör ju direkt hur du startar.
Att det kan vara så jävla roligt då. Fan går. Sluta nu. Du är fetast. Det här är bara den som har bäst hoj. Det här, jag kommer gå in och ta allt här. Först in, först ut. Måste man ju släppa lite tidigt också. Lyckades slipsyna. Det är jävligt. Helvete. Fan vad stressad jag känner mig. Så in i helvete. Nej. Det finns ju bara, det är bara mycket fart du kan få med dig. Inget jävla fuskare nu. Ja, du blockade mig ju. Ja, det är klart. Fan, jag har ingen var. Wow. Bil. Du måste ju bromsa lite, det är värdelöst det där. Ja, sorry, här har du världens chans att köra om det då. Nej, varför? Får du ta ytterspåret så? Nej. Ja, den här blir jobbig. Men där, kom och lägg dig bredvid mig då. Jävlar. Ja, det är bra. Ja, då ja. Snälla, ja, jag vet. Men vi kör... Vi har ju silence race. Hon bara, vad i helvete var det där? Ja. Shit. Man vet det, varje gång man duttar på bromsen så bara, då kommer den andra som ett jävla djur ju. Jaha, här är jag ju. Du har ju nyttan av att ligga bakom och se hur jag kör ju. Nej, det är slut nu eller? Utrymme. Blött och kallt. Och sen är det ju blött på däcken en stund efteråt med liksom. Helvete! Vi ska väl här och ta inte över den. Pappersvarie. Om man skulle vilja dö. Fy fan, vad killar i benen. Det killar i benen som satan. 8 grader. Jesus. Så tiden.
Fuck. Oj. Ja. Igen. Det hade ju, har ju hellre silent race på det andra stället. Skitigt eller? Du, nej. Ursäkta, det blir bra ikväll. Det är fint i alla fall. Vi behöver mycket. Jävla skönt. Oj, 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 oj. Jävlar vilket. Det är ju hur långt bort som helst. Nej. Lägg av. Oj, jag vet. Jaha. Precis hemkomna. Klockan är... Halv 11. Halv 11. Hamnar lite väl långt bort. Så jävla väl. Jag är trött. Jag är jävligt trött. Du kommer... Jag väcker dig imorgon då. Du är färdig då. Du kommer inte komma upp där. 2 seconds later. Hannes, har det varit jobbigt idag? Nej, jag sträckte mig ner under bordet här. Det är därför jag ligger ner, för att jag tappade en sak på golvet. Det är så dumt. Kan du inte bara jättegärna plocka upp den lite snabbt sådär? Jo, jag tog upp den här.